bilen och de har 100 meter kvar till start. Där har bilen släppt fältet. De är iväg i V5-ans andra avdelning. Snabb ut nummer 3 Hot Collection till ledningen. Längre ut 4 Ryggornas Missy. Där bakom följer 2 Big Leg Emma. Sedan som fjärde i tredje spår 5 i Poina Gassi. Nu längre ut nummer 6 Sanna Lam. Mitt i den första kurvan. Nummer 4 Ryggornas Missy pressar för att ta över ledningen. Gör också så när vi går ur den första svängen. Framåt först i andra spår nu nummer 11 My White Eagle. 4 Ryggornas Missy leder framåt först i andra spår 11 My White Eagle 500 meter på 12,5. Nummer 11 My White Eagle är på väg att ta över från 4 Ryggornas Missy när vi har något mindre än 1500 meter kvar till mål. Först i andra spår då 6 Sanna Lam favoriten. Tredje invändigt 3 Hot Collection. Fram som 2 i andra spår. Nummer 7 So Perfect Day. Tredje utvändigt 13 Donna Meras. Där framme leder 11 My White Eagle. Stefan Söderqvist i sulken som jagar sin tredje kvällseger. Kommer här för 1000 meters passeringen. Varvet på 14,7. Utvändigt ledaren 6 Sanna Lav i rygg på ledaren. 4 Ryggornas Missy. Andra utvändigt 7 So Perfect Day. Tredje invändigt 3 Hot Collection, tredje utvändigt 13 Donna Meras. Det bakom i fjärde utvändigt nummer 12 America, femte utvändigt 5 i Poina Gassi. Sjätte utvändigt i kön för 15 Hot Advice, allra sist i andra spår nummer 8 Just Another Nova IC. På innerspår som 4 följer 2 Big Leg Emma, sedan femte invändigt 1 Global Show Business. Där bakom nummer 9 Rosa Parks. Vi passerar 1500 meter där framme på 15,5. Med nummer 11 My White Eagle i ledningen 6 Sanna Lav på utsidan. Då attackerar 13 Donna Meras först i tredje spår med som 2 i tredje spår 12 America. Vi har dem strax mitt i slutsvängen. Det är mindre än 400 meter kvar. Det grepp i andra spår nu för nummer 6 Sanna Lav. På invändiga 11 My White Eagle som provar att komma tillbaka nere bakom i andra utvändigt. Nummer 13, Donna Meras, som återattackerar i tredje spår när klockan ringer. Det var mindre än 200 meter kvar. 11, My White Eagle leder. 6, Sanna Lav går i närkamp i andra spår. Här kommer 13, Donna Meras längre ut i banan. Det är 3 hästar i bredd här, kort för mål. Bäst fart har 13, Donna Meras. Diskvalificerad nummer 5 i Poina Agassi. Resultat lopp 6, V52, V44 i Soverloppet, Svensk Travsports grundserie, storlopp och spårtrappa. Här segrade nummer 13 Donna Meras Robert Berg. Tvåa blev 6 Sanna Lav Peter Untersteiner. Och trea nummer 11 My White Eagle Stefan Söderqvist, ordningsföljd 13-6-11. Segrande Donna Meras är uppfödd av Snogarps gård AB Ystad, ägd av Peter Wikström Boden, tränad och körd av Åbys Robert Berg. Som hälsar välkommen till vinnarcirkeln. Varsågoda.
Och från Isover så har vi Hansen. Hur mår du? Jag mår jättebra. Hur var det att titta på loppet härifrån? Ja, men det var lite spännande att se hur pass snabbt det går egentligen. Vad gör Isover för något? Vi gör isolering som ja, värmer väggar och den biten och även hästar som det ser ut. Hur är det samarbetet med D-Rome? Det tycker jag är fantastiskt bra. Det är många som säger det. Ja, men det är en bra kund. Och det är bra att trycka uppe? Absolut. Härligt, så har Robert Berg fått ta emot pris från Isover. Gratulerar. Tack ska du ha. Vad kul att se dig. Ja, detsamma. Har du saknat Åby? Ja, men så är det ju. Det är kul att komma hit och ja, det är en fin anläggning och det är härliga tävlingar. Hur mår du? Ja, ganska bra. Det är inte bra än, men det är klart bättre och ja, det kändes som att det var värt att testa och köra idag. Hur var Dana med Rasse då? Hon var ju bäst och vassare och hon, nej, men jag tycker jättefin med treårsmär. Hon har en fin inställning och inte visat så mycket hemma. Och, ja, så såg vi direkt, de kom ner på Halmstad, att de värmde och sådär, att det såg jättebra ut och visade ju härlig kamp här 50 kvar också. Hur tufft är det som treårsmär att gå ut mot äldre i ett sånt här typ av lopp också, där det krävdes en rätt dryg resa? Ja, men så är det. Så att, det går ju oftast fort hela tiden också, så att det måste finnas kapacitet för att lyckas. Och det är inte så ofta så att de vinner, tror jag, även fast jag hade väl hoppas när jag anmälde en sån där spårtrapp att hon inte skulle bli sist utan någonstans mitt emellan, men så var det och hon löste det ändå. Upploppet ner, kände du att du skulle ta det förbi Untersteiner? Ja, jag gick ner i rygg där det 350 kvar och jag tappade lite tryck i då faktiskt. Hade jag gått på och fortsatt då så tror jag nog jag kanske vunnit säkrare. Men hon tog tag i en 50 kvar. Det var lite segt en bit på upploppen när jag lyfte ut dem, men sen tog hon in. Grattis. Tack. Här kommer en segerflering i lopp 6, V52 och V44 i Soverloppet. Nummer 13, Donna Meras, tränad och körd av Robert Berg.